Men det går faktiskt inte snabbt. Isbitar får dämpa svullnaden och skölj munnen med kallt vatten varje gång ni äter. Ut med tungan. Tack, in med tungan. Thank you. Ska vi äta sen? Äta? Ni ska väl inte äta då? Jag måste äta. Milkshake. Dricka. Ut med tungan. Tack. Kolla, han snurrar hela. Du är färdig. Ut med tungan. Håller tungan ute där. Kulan kvar. Jättebra jobbat. Fick lite payback för den här paninin. Det är jobbigt. Vad sa du? Ja. Okej. Nu kör vi. Så får kolla lite grann. Andas. Perfekt. Sätter den där utanför. Du är jätteduktig. Precis som första gången. Det gör lite ont när man gör om den. Mm. De flesta tycker inte den när jag så. Nej, det gjorde inte ont första gången jag gjorde den. Jag kände det inte då. Jag vet. Hör ni andas in genom näsan, ut genom munnen, tänk något vackert. Så. Tillbaka.
Men du får vi in nu, kommer kännas alldeles för lång. Men det är rätt bra för du kommer svullna. Vill du öppna munnen till mig? Tack. Kommer här, förlåt. Spännande. Är det bra? Mm.